Det händer allt som oftast att kontakten med himlen bryts då och då. Och jag märker det tydligast när jag så att säga börjar höra människors tankar och tal omkring mig själv. När jag börjar höra alla nyheter som har varit på Aftonbladet eller tidningen, vart som helst. Jag hör rösterna från missvisande kommentarer om den ena eller den andra. Då hör jag mera människors tankevärld, och den kan vara blandad och den är inte särskilt meningsfull att lyssna på. Om man vill hålla sig på gott humör så gör man bäst i att inte tro på den. Och så välja ut ett särskilt namn i det jag väljer att kalla för himlen. En andlig lärare att tala med istället. Och då kan jag helt plötsligt inte uttala den lärarens namn längre. Det blir helt blankt i huvudet. Någon kämpar febrilt med att hindra mig från att kontakta den människan som den var då. Men det går faktiskt att kämpa på. Helt plötsligt så är den där och presenterar sig själv med rätt namn. Då behövde jag inte använda det namnet ens på mig själv så att säga. Och nu är han här. Och en annan lärarinna från andevärlden också här. Hildegard av Bingen. Och Franciscus, helaren, säger han. Den kallar sig själv här tillsammans med den jag är. Helige Franciscus och Hildegard av Bingen. Finns det ingenting som hindrar mig att nämna deras namn inom mig själv här heller. Mina sponsorer som jag kallar dem. Egentligen var det himlen som valde att jag skulle kalla dem för sponsorer. Det är inte så att himlens mästare eller andevärldens mästare, att de bara sitter still. De lägger sig också i, föreslår, ger förslag. Och så har varit livet otroligt mycket lättare på bara några sekunder här. Det är till och med så att kontakten när den bryts med himlen, då tar jag någonting annat över, en kraft som är mycket större och starkare än mig. Och den är försåtlig många gånger, då den ofta går och väljer in sig till mig medvetet ibland och faktiskt försöker förstå hur jag skulle lösa mina problem. Jag känner flera människor som faktiskt berättar för mig ibland att de väljer att fråga mig, faktiskt medialt och mentalt. Och de blir inte bara så lyckliga av det, och definitivt inte jag heller. Men alla kan det inte å andra sidan, så att det är inget stort lidande för mig. Jag vet ju vilka de är. De är några stycken och de brukar ofta tala om det för mig också. Förlåt om jag störde dig, Claes. Men när jag medvetet väljer att kommunicera med mina sponsorer i andevärlden eller himmelriket, som prästerna i världen fortfarande kallar andevärlden, där de befinner sig i en egen zon, i en egen sfär. Och jag är nog beredd att hålla med. Det är också en liten egen värld. Där de också förstår vad det blir sen. När hedningar och kristna lär sig att hålla samman igen som en enda varelse, som det blir så småningom. Då har vi också lärt oss många saker i ordningen omkring oss. Alla gamla myter, alla gamla
mytologier. Allt vi trodde på förr i tiden är faktiskt det som ligger till grund för all modern vetenskap av idag. Och framtiden kommer inte skilja sig lika stort, säger de här till mig. Men i framtiden kommer man tycka att dagens mytologier som vi talar om i fysiken, säger de, kommer att finnas kvar. De börjar bli bestående, världarna här, och börjar förstå att det här vi alla är från början. När vi väljer att skapa en kvinna och en man till sin egen Guds avbild, säger jag här som inte är Klas. Jag är också andan här och talar för den jaget är här. Och då säger jag som är Klas. Guds fred är vad den hälsar med mig. Och det är vad jag ger den tillbaka att vara värd. Det här är att gå lite. Då säger de, avbryter mig. Och så säger de, du Klas, du går också är lite före dig själv i den här världen. Det är därför du går och är lite efter dig själv. Man är de där två händerna som helar allting däremellan. Urtiden, forntiden, främst i människors riken här. Här hjälper vi dig, Klas, att vara helande inom, genom ditt eget liv. Men du har en halv meter kvar innan du kontaktar den framtid du var och får svaret på hela frågan bemött inom dig själv, som om jag vore vilken människa som helst. Det är de vi var idag som lever i det här, som förstår att alla ännu inte tål det här vi är. De känner inte till det liv det ville bli. De har redan bestämt att så fin får ingen människa bli. I ett psykologiskt experiment, säger någon. Den ande som berättar att någon tänker sig ett psykologiskt experiment som slutar med att hela världen blir en hel varelse i ett och samma liv. Jag kan se vad de menar med det här. Både jag och mina lärare här, vi delar på konversationen. Jag upplever att vi är 3-4 stycken här nu. Dels de två första namngivna, men också vad de kan höra i omgivningarna är de här och lyfter fram till mig. Och när de pratar med mig så förstår jag att det jag berättar ut ur mig själv här inte är exakt vad de säger till mig heller. De berättar lite grann omkring mig själv också. Vad människor behöver förstå om det här livet innan de börjar förstå vad du är, Klas. Så får de inte bestämma vad du var. De har inte levt det livet du varit själv än. Så säger jag. Av bingen. Hildegard måste det vara då. Nu får jag höra hur de pratar lite grann om trollpackor. Men det roliga är att de har lite ordlekar här också. Så nu börjar människor blanda sig i. Återigen, kontakten bryts lite grann. Så släpper de taget. Ja. Tack för att ni lyssnade. Jag ska fortsätta min egen konversation med dem.